The day has finally arrived. Det är dags att prova nya glassar. Det är 8:e året i rad. Jag tycker jag borde bli anställd av GB Glass eller vem som vill ta emot mig. Jag vet vad som är gott, jag vet vad marknaden vill ha. Och idag ska vi prova vad som kommer ut för 2021. Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så är det den omtalade glasstest-videon som är tillbaka. Man kan inte låta bli, alltså jag älskar glass, alltså på riktigt, alltså jag älskar glass. Och det är några här som jag är otroligt spänd på, ska jag säga, alltså riktigt spänd. Så, let's dive in. Got you. Vi börjar snart. För att när jag sitter och redigerar den här videon så märker jag att, eller jag insåg snarare att jag hade haft micken på fel inställning, så att det är mycket så här högre, mycket bakgrund som låter igenom. Och sen när jag spelade in så var våra ventilationsgrejsmojser igång och lät. Så på att jag hade fel inställning på micken och att ventilationen lät, så var det lite brusigt och lät i bakgrunden som att det blåste. I'm sorry. It's not gonna happen again. Njut av mitt glasstest nu. Den första glassen vi ska prova är Cornetto Soft Chocolatey heter den. Vaniljglass i en våffla. Övertäckt med choklad och chokladsås. Sounds tasty. Alltså jag älskar såna strutglassar. Och alltså det är liksom så här, man äter ju dem alltid på samma sätt. Det är ju läskigt. Först äter man alltid liksom som är bortom struten, all glass. Sen så äter man rånet. Åh, det är så gott. Eller hur ska man annars äta en glass? Och jag byter ju glas, alltså snälla. Mm. Bra vanilj, bra choklad. Alltså det här är liksom inget så här nytänkande, utan det är liksom en, det är en glassstrut med rån, choklad, vanilj, pretty simple. Men jag älskar såna här glassar. Och jag älskar såna här rån. Så att den här, jag kan redan nu bara säga. Det är att den här är helt klart godkänd. Alltså den är riktigt god. Detta är Ben & Jerry Cookie Dough Peace Pop. This one. Detta är då a thick cookie dough center in vanilla ice cream with chocolate chip dipped in chocolate deep coating. Ben & Jerry brukar ju komma ut med sina glassar. Detta är väl inget nytänkande på det sättet, utan det är liksom, gillar man cookie dough så är det här en cookie dough glasspinne helt enkelt. Jag gillar cookie dough, men jag har alltså på riktigt börjat tröttna lite på det, för att det är verkligen så här en sockerbomb och otroligt mättande med den cookie dough grejset liksom. Men ja, de var inte så stor, så det är ändå bra, för då blir det inte för mycket. Jag gillade att chokladlaget runt var lite tjockare än typ Magnum, för där är det verkligen så att det snaps av. Men så här var det något tjockare och det tyckte jag var nice. Gillar med cookie dough, as nice. Jag tyckte att den var god, den är godkänd. Alltså ärligt talat, jag kan inte vänta, så att jag måste bara ta den här nu. Och det är Twister, alltså oh, mitt glasshjärta, det liksom bultar rejält just nu. Twister har kommit ut med en ny glass. Detta är Twister Peak a Blue heter den. Melonfrukt, jordgubbs, citronfrukt och äppelblåbärsfrukt. Here we have it. Men alltså det är svårt att slå Twister, alltså the original. Den är så fin. Det här är liksom mitt Instagram-flöde i en glass. I love it. Ja, den känns fräsch. I like it alltså. Den här är helt klart godkänd av mig. Riktigt god. Och fin är den också. Ska vi ta Magnum då? Detta är Double Gold Caramel Billionaire. Glass med Kix smak, glass med pekannöts smak, salt kolasås, vit choklad med kola och kexbitar. That's something new. Alltså för att vara dem, det var ändå något nytt. Så här ser den ut. Här har vi den. Det ser ut som fryst spya. Nej men, det gör typ det. Jag är positivt överraskad. Alltså såhär, Magnum det är alltid gott, men den enda som jag konstant köper om från Magnum, det är den vit choklad med typ jordgubbi eller vad det är. I'm intrigued! Alltså det här är någonting som jag kan köpa om, ärligt talat alltså.
alla är goda, men det här är någonting som jag bara, wow, det här kan jag köpa om. Jag vet inte om ni ser, det är liksom ett lager då med choklad eller vad det är. Och sen så emellan liksom själva glassen och chokladlagret så är det salted caramel sås, kolasås liksom. Ja, den här var riktigt bra. Frozen 2, Olaf ice cream, alltså snälla, han är ju bedårande. Chocolate, vanilla and caramel flavor. Väldigt så här basic smaker. Den här är ju mer riktad till barn, så att det behöver inte vara något så här hardcore med smakerna, utan det är väl lite mer just att det är Olaf som barn älskar. Det är väl mest liksom utseendet på den här som är det stora. Och sen gillar man liksom en basic glass bara, så är det här perfekt. Och hjälp, hur mår du Olaf? Han ser lite vissen ut. Det gör han, men det smakar. Ja, han har smält lite grann, det är därför. Choklad var riktigt god. Milda, enkla smaker. Vill man bara ha något simpelt, då är det här nice. Och man ändå vill ha liksom vanilj, choklad, cola. Han ser inte riktigt ut som Olaf, men close enough. Nu tar vi den här, alltså den här, jag är rädd för den här. Alltså, den är svart. Alltså rånet är på riktigt svart. Alltså Cornetto Dragon. Ooh, lite farlig sådär. Detta är också lite riktat till the kids. Mango passionsfrukt. Jordgubbs blåbärsfrukt, jordgubbs och citronsås i en våffla, kakaoöverdrag. Här har vi nytänkande. I like. Här har vi den. Här ser ni lite av rånet som är svart. Men det lär ju inte smaka något annorlunda. Det är ju bara färg. Alltså det är bara karamellfärg liksom. De här grejerna på är lite rädd för. Alltså passionsfrukt, alltså det är riktigt gott i glass. Och det är gott som glass. Och jordgubben, den var riktigt, riktigt god. Alltså riktigt så här syrlig. Jag är ju svag för glassar som är syrliga. Alltså den här var riktigt god. So far är alla jättegoda. Jag trodde ändå att den här skulle vara äcklig. Kunnat skippa de här svarta kulorna på. De har en liten konst eftersmak. Som är lite bäsk, lite bitter. Kanske mörk choklad, den är lite Men glassen är jättegod, jag får bara fylla bort de där prickarna eller någonting. Detta är då Solero Exotic. Passionsfrukt alltså, jag älskar passionsfrukt och i en sån här isglass, det blir trevligt. Här har vi den, vi tar och smakar. Alltså, snälla. Alltså vill man ha någonting som är bara fräscht, alltså då är det Solero man ska ha. Men den här har i alla fall vaniljglass i och sen så runt är det typ någon sån här sorbet-aktig, lite så här mer åt isglasshållet. Det känns inte artificial, utan det känns verkligen som att här är frukten i en blender och sen blir det en glass. Typ. Alltså den här var riktigt nice. Vi går vidare till den här som jag också är otroligt taggad över. Detta är Marabou som har kommit ut med en glass som är apelsinkrokant. Jag älskar deras apelsinkrokant choklad. Det är väl den jag brukar köpa om jag köper Marabou. När jag brukar köpa glasstrutar så brukar det vara Marabou faktiskt. Typ Marabou Dime, den är riktigt trevlig. Men nu smakar vi. Det jag trodde var att apelsinkrokanten bara skulle vara på chokladen. Men den är faktiskt i glassen också. Men det här är faktiskt riktigt nice. Och sen i själva glassen så är det typ såna här chokladgrejer. Riktigt nice. Är en glass jag kan tänka mig att köpa när jag är sugen på en strutglass. Approved. Detta är från farbror Anes saltlakris. Läcker vaniljglass med lakritssås, doppade vit choklad och salta lakrits crumbs. Jag gillar inte lakrits. Varför provar jag den här? I don't know man. Här har vi den i alla fall. Gillar man salt lakrits så kommer man ju älska det här. Men jag vet ju redan nu att jag kommer inte gilla den. Men vi provar den ändå.
That's how we roll i de här glasstesten. Okej, saltlakrits verkligen. Inte så mycket saltlakrits som jag trodde att det skulle bli en sån här bomb. Så det är bra. To be honest, det var inte så farligt, men jag kommer inte köpa om den. Min kille Carl kommer gilla den här i alla fall. För han gillar saltlakrits. Och nu, en till sak som jag inte gillar. Jordnötter. Det här, och jag var tvungen att ta med det här, för att snicker, alla vet ju vad snicker är. Så att gillar man det så kommer man ju älska den här. Här har vi den. Luktar jordnötter. Luktar jordnötssmör. Gott egentligen. Alltså jag älskar faktiskt det när jag var yngre. Sen vet jag inte vad som hände. Det är bara Ah, ja. Gillar man snicker kommer man gilla den här. Jag har börjat vänja mig mer och gilla mer jordnötssmak på det senaste. Så jag tycker att den är god. Den är godkänd. För någon som är inte jätteförtjust i jordnötter. Men jag kommer inte köpa om den. Men min kille kommer gilla den här. Han älskar Snickers. Triumfglass hade kommit ut med en nyhet i år som är Tutti Frutti. En isglass. Men när jag letade glassar så hittade jag inte den. Jag hittade de andra från Triumfglass, men jag hittade inte just den glassen. Så det var väldigt tråkigt. För att kompensera så har jag några andra glassar vi ska prova. Som är från NYX. Chocolate Brownie. Sea Salt Caramel. Och sen så har vi cookie dough. Och de här är ju då no added sugar. Det ska finnas en till, men den fanns inte i butik, tyvärr. Men de här tre ska vi prova. Det här är då gräddkolaglass med kakdeg och chokladsås. Nu känner jag att det här med cookie dough börjar ta emot. Det är kolaglass, så den var ju faktiskt riktigt nice. Det är inte vanilj liksom. I like. Och den här har lite mindre liksom så här kakdegsbitar. För jag vet att i Ben & Jerry's så när man får kakdeg så verkligen så här alltså man får en klump liksom, det blir för mycket. Men så här är bara små, små bitar som bara kommer in och ger lite så här umf liksom. Approved. Lite såhär approved. Sea salt caramel. Jag har börjat gilla caramel lite mer på det senaste, för innan så var jag lite svårt med det liksom, att det är både sött och sen så är det lite salt, men jag börjar tycka att det är lite mer färskt, alltså det är en sån här mognare smak. Här har vi den. Och jag gillar att man märker så kvaliteten på glassen, att den är inte så här stenhård, alltså att man måste banka liksom, för nu har den ändå legat i frysen i liksom länge, men att den är mjuk. Och den här gillade jag, som sagt, jag började gilla salt and caramel. Riktigt trevlig. Good job, NYX. Alltså ni fattar inte, jag har hela mitt skafferi fullt med massa NYX. Deras barer och såna saker. Och sen då, chocolate brownie. Pojkar, kom igen. Alltså jag gillar kladdkaka. So I'm excited for this. Kom igen. Jag uppskattar chokladglass ibland alltså. När det har med brownie att göra, för då det blir riktigt gott. De passar bra med varandra. Alltså för några år sedan jag avskydde chokladglass, men I like it today. Och den här var också jättegod. Nej men hörni, det var alla glassar jag ska prova idag. Och det fanns några riktigt, riktigt bra glassar som jag hoppas att ni har lagt i minnet och borde prova. Ta jättegärna och kommentera vad ni har för så här favoritglass. Gillar ni lite mer så här strutglassar? Gillar ni mer isglassar? Alltså generellt. Alltså 9 av 10 gånger så köper jag en isglass, för jag är väldigt svag för det, måste jag säga. Men hörni, tusen tack för att ni kollade för 7:e året i rad. Ta jättegärna och gilla den här videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera så ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!